Poster nummer 3 1978 har Johnny Rotten och Sex Pistols på omslaget. Och inleder med Magnus Uggla och Strix. Följt av Kiss. Sean Cassidy. Johnny Rotten då. Elvis Presley. Som var med i en del nummer vid den här tiden. I och med att han hade gått bort strax innan. Carl P. Dahl. Runaways. Sweet. Harry Gaines. Och Smokey. Och mittuppslaget Status Quo. Textbladet hänger i. Reportage om Status Quo. Lite Sex Pistols. Bay City Rollers. Lite om nya skivor som har kommit. Brevspalten. Några stycken. Fortsätter här. Gasoline. Vart i Sverige. Mer Status Quo. Smokey. Harry Gaines. Sweet. Och Runaways. Carl P. Dahl. Elvis. Johnny Rotten. Och Sean Cassidy. Mer Kiss. Uggla. Och på baksidan Baccara.